Glans i ögat vet jag inte, men jag kan verkligen dra på smilbanden inför att jag har varit med och vunnit en del och jag har fått förmånen att vara lagkapten och då får man ju också lyfta pokalen och ta emot den från diverse prominenta personer och som lagkapten fanns det alltid den här lagets vilja och min också att trycka handen full med klister när man då ska ta emot och tacka så mycket och det tycker jag var roligt och det Göran Persson på hemma-EM och Mubarak på VM i Egypten är ju sådana som man kommer ihåg liksom och det kan tyckas löjligt men jag skrattar åt det än idag och tycker att det är väldigt roligt faktiskt.